Vad sa du? Vem pratar jag med? Vad sa du? Ugglan? Uddelum? Uddelum? Är det ditt förnamn? Okej, okay. Och vad är efternamnet? Jordagull. Oh, nej, det är roligt. Och vilket land är det ifrån? Turkiskt, ja, vad roligt, ja. Och utbildningsförvaltningen har skickat oroanmälan och du ringer från socialförvaltningen, socialtjänsten. Ja, och jag har begärt att de ska skicka till mig dokument om att de har överhuvudtaget rätt att bruka de här auktoritära lagarna. Jag menar att göra ett oroanmälan. Det är ju enligt någon lag, eller hur? Socialtjänstlagen. Och då är det ju så att man ska ju att det ska göras av en kompetent enhet, eller hur? Jaha, vem som helst. Okej, men det ska göras till en kompetent enhet. Och då är det så att ni måste skicka till mig bevis på att ni är en kompetent enhet. Och jag har fortfarande inte förstått vem ni är. Så, ja, typ avtal, vem ni jobbar för och vem har du avtal med? Så det är affärsbolaget Haninge kommun som har anställt dig. Men det är ju en affärsbolag. Det är ju inte någon som... Precis, och det är en affärsbolag med DUNS-nummer faktiskt i utländsk register. Duns & Bradstreet. Vad jag menar är att utan att ni har märkt det så har ni blivit anställda av en utländsk koncern som bedriver dödsläger här i Haninge. Men det är därför det är väldigt viktigt att ni utreder vem ni jobbar för och vilka avtal er arbetsgivare har. Och det gör ni inte, ingen utreder det. Och det är därför vi är var vi är. Nu är alla arresterade just därför att ingen utreder vad de jobbar för. Och den här jävla World Health Organization, de har ingen kollat heller vem de jobbar för. Och det är otroligt korrupt organisation. De har ingen kompetens att utlysa överhuvudtaget någon pandemi. Det är ju bevisat att det är bluff. Och det är utlyst precis för att ta över våran ekonomisystem. Vilket har skett också. Och det har du inte heller kollat. Vem nu i december har övertagit med blockchain, dataserverar, hela banksystemet. Jo, men det är därför som vi är där vi är. Vi är alla arresterade. Och våra barn tvingas av er gå till de här förskräckliga skolorna där de kokas med 4G och steriliseras med HPV-vaccin. Och ingen av er har som arbetsuppgift att kolla det. Att ni arbetar för ett dödsläger. Och när jag begärde att ni ska skicka till mig era avtal som bevisar att jag överhuvudtaget har avtal med er för att ni ska vara oroliga för mina barn.
Ni har inga avtal, då har ni ingen rätt att vara oroliga för mina barn. Men ni har ingen kompetens att på ett kompetent sätt bedriva den här verksamheten. Ni bedriver värre en fascistisk inkvisition. För ni har ingen aning vad som händer med barnen på skolan. Ni utreder inte vilka påverkan gör de här 4G-modemen som finns i varje klass. Och däckt dessutom som strålar hela tiden. De här planchetterna som påtvingas barnen att studera med. Kan du påvisa till mig bevis, vetenskapligt bevis, att de skadar inte barnet? Nej, det ingår inte i din arbetsuppgift, eller hur? Men jag har begärt att ni ska skicka till mig era avtal med staten Konungariket Sverige. Och ingen har skickat till mig något avtal. Ni har inga avtal. Ni är ett privat businessbolag, Haninge kommun. Ni bedriver fascistisk verksamhet att stjäla våra barn och sterilisera dem i skolorna där de görs till slavar. Det har inte du för fan att göra med. För du jobbar för en fascistisk organisation. Och du har ingen aning vem du jobbar för. Och du tänker inte utreda det. Och du har inte skickat några avtal till mig att du har överhuvudtaget rätt att... Det har du ingen rätt alls. Det har du absolut ingen rätt. Du är en privat affärsbolag, Haninge kommun. Och det har ingenting med vår stat att göra. Du har inga bevis på att jag har avtal med dig. Jo då, alla affärsbolag ska ha avtal med sina kunder. Och Haninge kommun är ett affärsbolag. Det kan du lugnt kolla först. Och vad heter hon då? Anna-Lena, först ska du representera dig. Anna-Lena vem? Anna-Lena Bytrich. Okej. Vilken rätt har du? Fråga någonting om mina barn. Du har inte skickat till mig några bevis på att du överhuvudtaget jobbar för en värdig organisation. Polisen! En till kommersiell beväpnad bolag. Ja, väldigt. Ni är en våldsam fascistisk maffia som steriliserar våra barn och gör dem till slavar. Och det är fifi för er. För det är jättehemskt hur ni håller på. Och ni ska först legitimera och verifiera er innan ni börjar med era beväpnade attacker där ni ska stjäla våra barn och beslava dem. Ja, och nu ska de skicka polisen hit. Och det här är Sverige 2020. Förstår ni? Och det är kvinnor alltså. Det är kvinnor. Det är bara kvinnor som kunde göra så här att alla barn steriliserades. För det är kvinnor som steriliserar dem också, det är sjuksköterskorna. Och 100% alla måste gå i de här steriliserarskolor. Därför är de här kvinnorna sitter där. Och de är turkiska, ser du? Åh. Jag skrattar för att inte gråta.